många, alltså det är det här är svårare att prata om, för detta är någonting nytt. Till skillnad från de här ISDS eller ICS som har döpt om dem nu, så finns det i andra handelsavtal. Så man kan visa att titta här, Vattenfall stämmer Tyskland, de ska inte få bestämma sin kärnkraft, man får inte liksom ändra tobakslagstiftningen, titta här, fracking i andra, mycket sådana, det finns ärenden kring det när man startar och bestämda. Men vad det gäller det här regleringssamverkan, så har man inte det i några andra stora handelsavtal. Så detta är något nytt. Den nya generationen igen, det är liksom att ta det en steg längre, och det, så det är svårt att prata om därför att det är något nytt. Men det finns all anledning till att liksom bara vara precis lika fast och kräva att det också plockas ut nu, i alla fall i den här tappningen. Och återigen, då kommer folk säga så här, vi kan ju snacka om cykelbromsarna innan vi bestämmer, det är väl ingen fara. Fast det är inte så, vi kommer inte ens få snacka om dem. För att det kommer att blockeras innan det hamnar på lagstiftarens bord. Och vi vet ju att när det är debatt i kommunfullmäktige eller i riksdagen eller i parlamentet, så man faktiskt verkligen får debattera och synliggöra vilka ståndpunkter man har och vad man har tagit i beaktande när man trycker på ja eller nej-knappen. Och det tycker vi ska gälla också för i framtiden. Så, för att sammanfatta då. De här investment court system och råd till reglerad samverkan blir en slags dubbellås mot progressiv lagstiftning. Råd för regleringssamverkan, storföretagen får säga till i förväg om de tycker om något eller inte, försöka blockera det innan. Om då administrationen och de här som förbereder lagstiftning ändå pushar igenom det, om man är missnöjd i slutändan, då kan man faktiskt stämma staten för utebliven vinst. Det här, alltså, då, folk kommer ju dra öronen åt sig innan man lyckas få till någonting bra i lagstiftningsväg. Så det här är någon slags kapplöpning mot botten. Det är harmonisering via de här två mekanismerna då. Och regleringar av finanssektorn, där som jag sa, där vi EU gärna ser att USA sänker sina standards. Kemikalagstiftning vill USA att EU sänker sin standard. Märkning av livsmedel vill USA att EU sänker sina standard. Djurhållning, det går lite åt bägge vägarna, men allting som är bra vill man sänka, kan man säga. Så. Och det handlar om allting från hormonbehandling och antibiotika och de delarna. Bara för att säga att det är så att vi i Vänsterpartiet då, här hemma, vi är nästan lite aparta Sverige faktiskt, jämfört med ute i Frankrike, Belgien, Tyskland, där fackföreningsrörelsen är väldigt mobiliserad och har tagit upp striden med stora delar av det som ingår i TTIP och säger nej till det i den här tappningen helt enkelt, det gör de. Här i Sverige tvärtom, fackföreningsrörelsen har sagt att det är liksom lite ge och ta det här med. Så liksom att man får stämma stater, det är inget bra. Först gick LO ut och sa att vi är emot den här ISDS. Sen ändrade de sig. Thorvaldssons första uttalande är väldigt, väldigt kritiska. Och sen har han ändrat sig. Och Damberg är ju jättetydlig. Bara, vi ska ha det, det blir bra, det blir så bra. Vi är ett exportberoende land och därför bara tuta vi kör nu. Det blir bra för oss. Så är det ju inte. Vi måste ju stå upp för demokratin. Och vi till och med skynda på innan Trump möjligen. Precis. Vi kommer till tidsramarna här. Kan tappa mig bort med här. Vad sa jag innan? Förresten, en fråga. Ja. Jag tänkte apropå det här, just hur olika, eller hur vi i Sverige har reagerat genom boken. Har det, jag tänkte mycket på det att det är svårt att det är svårt för vanliga människor att se hur det är, lite som EU-politik allmänt som jag har kämpat med, hur ska vi knyta det till våra andra strider som vi, är det lite grann som vi misslyckats med här i Sverige, att jag tänker just att vi kanske måste visa tydligare hur det hänger ihop med arbetsrätten eller liksom, jag vet inte så att man får med sig till exempel partiföreningar och eller vad är det vi, hur lyckades om vi andra nu?
Nej, fast jag tror att det skulle vara intressant att se hur de gick in, hur fick de facken med sig. Och jag tror att det skulle vara intressant att börja se, och jag tror att vi kommer få se lite större spridning i den fackliga rörelsen. Större spridning i åsikten med andra ord. Kommunal har till exempel varit ute och varit kritiska mot TISA. Det är liksom, det är en början, och jag tror att vi måste ha fler, se lite större spridning i vad man landar som, alltså vilka ståndpunkter man ska ta som inom den fackliga rörelsen, och få igång en diskussion liksom. Just nu så känns det bara som det här liksom mer klassiska tänket att vi är exportberoende och mycket industri, och det blir bra för oss. Så enkelt är det naturligtvis inte, och om man tittar på, och så säger de, säger ju alltid så här, de gör såna här övergripande deklarationer, Malmström och kompani som förhandlar, kommer inte påverka, vi kommer aldrig rucka på vår miljöpolitik eller försiktighetsprincip och så, vi kommer aldrig, arbetsrättsliga regler kommer inte påverkas. Men det är klart att det kommer påverkas, och det har den fackliga rörelsen i Europa verkligen satt ner i foten och sagt, ja, det är klart att det kommer göra, och på ett dåligt sätt. Och våra framtida segrar är dessutom beroende på att vi kan mobilisera för politisk förändring via demokratiska beslut. Liksom. Så att, de har dratt av slutsatserna, och här hemma så har man gått på en annan linje. Men jag tror att vi kommer se mer spridning i det. Men de som vi främst har kunnat samarbeta kring det här innan, det är konsumentrörelsen. Livsmedelskvalitet, så här basic grejer, kemikalielagstiftningen. Jag tror att, jag läste någonstans, jag vet inte om jag har det här, vi har det i den skriften, att här har man över 1000 kemikalier i kosmetika förbjudet i Europa. Men bara 11 i USA. För de har tvärtom principen mot vad vi har. Vi har en våra kemikalielagstiftning, men även vad det gäller miljöhänsyn och andra bredare folkhälsoaspekter, så har vi någonting som kallas för försiktighetsprincipen. Det betyder att man ska inte köra på med någonting förrän man vet att det är ofarligt. Sen kan man aldrig veta att det är helt ofarligt, men det är liksom grundtanken är det. I USA så har man tvärtom. Vi kör på, och sen ser det upp till er som eventuellt drabbas att visa att det var farligt. Och då förbjuder man. De har inte lyckats förbjuda asbest ännu, till exempel. Och den är någonting som miljörörelsen är väldigt aktiv, och konsumentrörelsen som vi har kunnat arbeta. Arbetsrättsligt så skulle det vara intressant att titta på hur vi skulle kunna prata mer konkret om det kanske. För då jag kan säga så här, USA har ju bara skrivit under 2 av ILOs 8 kärnkonventioner. Men om man inte kan göra det till något konkret liksom, som gäller din arbetsmiljö eller så håller jag med att det kanske, att folk går inte igång på det. Vi försökte koppla det konkret till det här med vinster i välfärden. Jag tycker den är klockren. Om ett amerikanskt bolag då får förminskad vinst för att vi förbjuder vinster i välfärden, vi förändrar förutsättningarna för deras företagande i Sverige helt enkelt. Men det tycker jag vi är i vår fulla rätt att göra, om vi röstar på en liksom folkvald som i majoritet som kan besluta det. Men det kan lätt bli stämda för som Sverige då. Man får försöka koppla till konkreta saker, men jag håller med att det kanske är därför delen varför det inte lyfter. Det här var en liksom mobilisering vi gjorde. Det här är en av lite kollegor där från vänstergruppen i Europaparlamentet, och en som har klätt ut sig till Jokker för att ta emot över 1 miljon signaturer för namnunderskrifter. För om man, det finns något som heter medborgarinitiativ som man kan initiera, där man ber kommissionen att ta upp en fråga eller liksom ta upp, och här var det att man skulle pausa TTIP-förhandlingen tills man gjort en analys av liksom, olika konsekvenser för demokrati och folkhälsa och sådär. Och då ogiltigt förklarade kommissionen det här medborgarinitiativet, medan man godkände massa andra medborgarinitiativ. Så det här ratades utav kommissionen, men vi gjorde en symbolisk grej där vi lämnade över till en slags docka av Juncker här, signaturer. Och de var ju uppe i flera miljoner, de var uppe i 2 miljoner namnbeskrivningar nu. Vilket är mycket liksom för en EU-kampanj. Det kanske inte låter så mycket, men att få folk engagerade och faktiskt göra det. Så, men hur kan man bortse? Ja, de sa att det var inte liksom, det var inte emot, men de har vissa kriterier för att de mottar en, de menar på att det mandatet har de redan fått utav medlemsländerna att förhandla ett handelsavtal med USA. Så att
och vi kan då inte liksom gå lite för den här datan. Ja, jag gick in på det lite grann med försiktighetsprincipen här, men vad det gäller livsmedel och kemikalielagstiftning, vad som är viktigt är också att varje gång det har skett förbättringar så är det för att vissa länder, man har gått före. Och om man har den här möjligheten för storföretag att stämma länder när de går före och vill liksom skärpa standard och förbättra, då lägger man som en liksom våt filt och så får man tänka två gånger innan man vågar, innan man trycker på ja-knappen till det. Försiktighetsprincipen har jag pratat om. Och kommissionen lovar att den kommer undantas. Men alltså, det som läckte, jag vet inte om ni läst Greenpeace i Nederländerna, läckte ju USAs förhandlingspositioner. Och det är ganska många, det är flera hundra sidor dokument. Men det framgår utav dem att en av de saker de vill skydda i förhandlingarna är just försiktighetsprincipen. För den förhindrar ju dem att göra den typen av vad verksamma på sina villkor. Och då gäller det GMO, alltså genmodifierade produkter. Men det gäller också hormonbehandlat kött och andra saker. Ja, jag sa här lite grann att det är den ena sidan vi tar bort det som är bra och som andra. Jag kan liksom, att så fort man läser någonting så här, ja, och det här vill jag ta bort. Det som vi har kämpat för. EU vill ta bort USAs restriktioner för export av olja och naturgas. Det finns ett geopolitiskt projekt i EU att man ska göra sig mindre beroende av rysk gas. Och alltså rysk fossil bränsle. Så man vill kunna importera mer från USA. Men då måste man ju sänka liksom restriktionerna för export till Europa. Men det kommer ju, det är förbjudet i de flesta EU-länder fortfarande med fracking. Men då kommer man öka fracking för att man ska exportera skiffergasen naturligtvis. Och ökat utvinning av olja och utökade transporter. Kemikalielagstiftningen, det var jag inne på. Den är ju jättespecifik. Och vilket liksom, det var ju faktiskt en av de få områden där vi i Vänsterpartiet också stödde en EU-lagstiftning på ett område, därför att den var ett sånt viktigt framsteg för folkhälsan och miljön att Jonas Sjöstedt på sin sida röstade för den. Och den är ju en av det också då, försiktighetsprincipen, och REACH är någonting som USAs företag vill skydda i sank. Det vill säga att, man, ja, som ni säger, det, att det går ut på att det är tillverkaren som är ansvarig. Och man ska tillämpa försiktighetsprincipen. Så har man inte tillämpat den så är det alltså den som satt marknaden runt på marknaden som ansvarig. Kritiska röster, konsumentrörelsen, fackliga rörelser, miljörörelsen, Vänsterpartiet, delar av socialdemokratin och så vidare. Men jag måste säga att jag är ändå hoppfull, för jag ser hur det ser ut i Europa. Belgien, Frankrike, Spanien, Tyskland som kanske liknar oss mer då liksom exportmässigt och sådana delar som svenska socialdemokratin brukar snegla på, har en mycket större mobilisering mot TTIP och CETA också. Så att jag tror det handlar om att vi också måste lyfta och ta den debatten. Jag tror att det är många väljare som ser att det behövs en kritik på det här området och vi kan vara bärare för den. Det här var en trojansk häst, och det var Friends of the Earth, alltså jordens vänner, Europakontoret, som hade gått, den turnerade runt i Europa för att säga att liksom, det här handelsavtalet är som en trojansk häst, den kommer in och sen så kommer det gå fel.